Men nu till veckans, kanske till och med århundradets, både det här och förra århundradets största nyhet. För bara en liten stund sen kom veckans brott med nya uppgifter om att någon kan komma att åtalas för Palmemordet innan sommaren. Fattar ni? Polisen har löst Palmemordet. Vad betyder det? Jo, det betyder att jag äntligen får ta fram SVT:s firarknapp. Den här har stått och väntat sedan Christer Pettersson-rättegångarna. Nu ska vi äntligen få fira att mördaren är fast. Är ni med? 3, 2, 1... Berit, vad är resten av firarsextetten? Vad är de andra fem? De är det. Jag beklagar. Är du snäll och går ur bild? Hur fick vi då reda på den här underbara nyheten? Vi ringde upp Christer Pettersson, chefsåklagaren i Palmeutredningen, igår i samband med en annan inslag för vårt playprogram. Och frågade då också hur det går med Palmeutredningen, och då får vi reda på det här. Jag vet att åklagaren heter Christer Pettersson, nästan samma som Christer Pettersson, den enda som faktiskt har blivit dömd och friad för Palmemordet. Men det har vi skämtat färdigt om nu, tycker jag. Så nu tycker jag att vi begraver alla skämt på det temat. Skämt ett som ska begravas, vadå? Utreder han sig själv? Begrav det skämtet. Nästa skämt som ska begravas, om du är Christer Pettersson, vem var det då jag häktade på otillräckliga grunder? Vila i frid, kära skämt. Och det sista, klassiska skämtet, ha ha ha, de heter samma. Väldigt roligt skämt. Av mord är ni komna. Det här är faktiskt helt otroligt. Veckans brott ringde alltså till åklagaren Christer Pettersson i ett helt annat ärende, och så släpper han värsta nyhetsbomben. Vill ni höra det samtalet? Det får ni. Här kommer det. Hur går det, Palmeutredningen? Den går alldeles utmärkt, för att säga. Målsättningen är att det ska komma ett besked om åtalsfrågan med allt för lång tid. Besked i åtalsfråga? Camilla Kvartoft, dubbelbaxnar. Det är lite som att man skriver för skoltidningen och så ringer man till Kristina Lund för att fråga om det heter paprika eller paprika. Och så berättar hon vem som ska få Nobelpriset. I kemi! Man tror inte sina öron. Han har löst mordet! Antingen kommer han att åtala eller lägga ner fallet. Oavsett vilket så kommer vi få veta vem som var ansvarig. Så du ska ge besked om... Du kommer lägga ner hela förundersökningen eller väcka åtal innan sommaren? Det hoppas jag. Först ett rakt och tydligt japp och sen ett lite krokigt, det hoppas jag. Är det bara jag? Eller börjar det kännas lite som att det är lite mindre tidernas största nyhet och lite mer som en åklagare som har råkat måla in sig i ett hörn? Tryckte jag lite för tidigt på knappen? Jag sätter mina pengar på att han sa för mycket och sen var det bara att hålla masken och fortsätta. Det vore ju sensationellt om ni väckte åtal mot en mördare utav Sveriges statsminister 34 år efter själva mordet. Ja, det vore sensationellt. Det får man säga. Ja, det får man säga. Men bör man säga det? Ser det inte ut som att han tänker, ta ut glädjen i förskott nu, Camilla, för sedan finns det ingen glädje att få. Vet ni, det är väldigt dumt att gå ut med en sån här grej 5 månader innan man väcker åtal. Det lärde jag mig redan 2017 av en känd svensk åklagare, nämligen Christer själv. Förundersökningen omgärdas ju ofta av rätt mycket sekretess, därför att har vi intressanta personer eller uppgifter som vi vill kontrollera, så vill vi inte gå ut i media eller på annat sätt och tala om i förväg att vi tänker göra någonting, för att då kan man ju förbereda sig på hur man ska svara. Allt det där låter som en väldigt vettig princip, så varför höll du dig inte till den principen? Det räckte med att Camilla Kvartoft frågade hur går det med Palmemordet då? För att du skulle släppa på dina principer helt och hållet. Christer har satt sig i klistret. Klister Pettersson heter han nu. Och när han inser det så låter det så här. Vet du idag om ni kommer besluta om ett åtal eller att lägga ner förundersökningen? Ja, det vet jag, men det tänker jag inte tala om för dig. Christer, jag är inte arg på dig för att du njöt av din stund i strålkastarljuset. Absolut inte, men jag är arg på dig för att du fick mig att trycka på firarknappen i onödan. Och nu är Berit död också. Åh. Nu ska vi till vår...